Det här är ett riktigt lifehack för dig som ofta sitter och letar i långa diskussioner. Har du lagt märke till sökrutan som finns i diskussioner? Vet du att den också kan söka på fritextsökning? Jag ska visa. I den här diskussionen undrar jag om det finns några inlägg om handskar. Så jag söker på handskar och jag hittar direkt de som har skrivit någonting om handskar i diskussionen. Och om jag klickar på gå till svar så får jag också upp hur det här är i sin kontext i diskussionen. Och det var det hela. Jag stänger sökrutan igen. Jag hoppas detta kommer att spara tid för dig. Och du kanske också har lite mer ämnesanknutna saker att söka på, som typ Vygotsky eller parodontit eller något sånt. Lycka till med sökningarna!